1, 2, kör. De är iväg i betongbolagets lopp och det är nummer 2 Klassik av Jebo som leder. Där följer sen nummer 3 Algunnen sist vann, som nästan är i kapp Klassik av Jebo redan nu. Sedan har vi i andra spår där nummer 7 Månstorps Unik, innanför den 4 Månstorps Magnum, och sen är det 5 Sörings Vilma, lucka till 6 Kängvide Favorit, och sen är det mycket långt ner till fullträff och Järvarblixten. Följer häst nummer 2 och sen nummer 5, och då pratar vi om hästarna Klassik av Jebo och Sörings Vilma, som i nuläget är de 3 främsta. Fjärdeplatsen, den är just nu då häst nummer 4 som har den, Månstorps Magnum. Och femte nummer 3, Algunnen sist vann. Längre bak, ett 50-tal meter efter, hittar vi de övriga. Vi är i sista kurvan, där är 7 i täten fortfarande. Fram på andra plats femman, sen är det nummer 4, faller tillbaka och gör nummer 2. Och sen följer nummer 3. Det är Månstorps Unik som har täten. Uppvaktas nu på utsidan utav nummer 5, Sörings Vilma. Det kommer hästar längre ut i banan också. Men det är Månstorps Unik fortfarande väl som har någon längd. Sörings Vilma bryter ut en aning. Vi ser inte så där jätte villig att samarbeta i nuläget. Fortfarande då, när det återstår mindre än 100 meter, så är det ett häst nummer 7 Månstorps Unik som fortfarande leder. Närmar sig en aning, det gör nummer 3. Men kommer nummer 3 Västern Algunnen sist, han kommer inte att räcka, utan det är 7:an som är först i mål. För 3 och 5.
5:07 blev tiden. Jennifer Hansson är tränare, Stallone kandidat Roger Strömsson äger, uppfödare Jan Hermansson och Åsa Liljegren. 4:05 Sörings Vilma är 2 och 3 blir 4 Månstorms Magnum. 7:05 och 4 och så diskade man nummer 3. Bondomarna hördes inte, men nu har man testat så nu går ljudet ut. Diskad nummer 3, ordningsföljden 7, 5 och 4.